Okej, vi är tillbaka för 32:a gången. Och jag förstår att ni har legat sömnlösa en hel vecka. För ikväll ska ni få se David mot Goliat. Crash, 210 cm lång, 150 pannor. Mot våran, åtminstone min absoluta favorit, Lillraggan. Men det har vi lagt sist i programmet. Det är en main event. Nu ska jag höra med Bruno. Har vi några nyheter här? Ja, vi har ju en ny match i Survivor Series då. Det blir alltså lite, de blir klara någon i veckan och så här. Ja, ungefär. Ja. Vi får se, det kanske kommer 2-3 där som är någon. Det blir några matcher i alla fall. Men de här ändras inte. Ja, det har vi ju märkt förut att det görs, men... Men vad har vi för fight? Det är en 8-manna-tag-team då. Det är ju så det brukar vara i Survivor Series. Men det här är alltså tag-team-match dessutom i och med att det har två tag-team på varje sida. Du har Natural Disasters, mästarna, ihop med Bushwhackers. Ja, Bushwhackers har vi inte sett för länge. Nej, vi har inte sett så mycket av dem. Och de ska möta Money Incorporated och Beverly Brothers. Det konstiga men är faktiskt... Men de lite Money Incorporated och Beverly Brothers mot varandra? Eller? Nej, de är väl sådär. Men det konstiga är att inte Jimmy Hart tog Money Incorporated och Nasty Boys istället ihop där. I och med att han är manager för bägge. De borde ju kunna få ett bra lag där. Vad har vi för matcher mer? Idag ska vi visa nu Repo Man först då. Okej. Okay. Och sen visar vi mästarna Natural Disasters. Fettsäckarna, ja. Vi visar Nails, min favorit. Ja. Ja, sen kommer det en som du gillar i alla fall. The Model också. Bra, bra, bra. Toppen kille. Toppen kille. Och sen ska vi se här då, när Jimmy Hart förklarar. Vi har fått lovat utav Gene Oakland då att han ska försöka få Jimmy Hart att förklara vem det är som är första utmanare. Han har trasslat in sig lite där, va? Ja, han har ju lovat både Nasty Boys och Money Incorporated. Han är alltså manager både för Money Incorporated och Nasty Boys. Ja. Och har lovat båda att de är första utmanare. Alltså. Mm. Vi får se vad han säger. Han ska försöka trassla sig igenom det där. Okej, vi kör igång snart. Och vi har massor med bra fighter. Tyvärr är Nails med som jag tycker är dötråkig. Men det får vi genomleva. Till arenan nu. This contest is scheduled for one fall. Coming down the aisle from the Motor City. Vem kommer smygande här, Bruno? Vi ska se Repo Man. Han ska möta Laverne McGill. Jag har sett just den gubben förut och det förvånar mig lite att han kommer se. Ganska bulkig men ändå muskulös neger på 140 pannor som heter Laverne. Det tycker jag måste vara någon sadistisk namngivning från hans föräldrar. Men på grund av den mobbingen för det namnet så börjar han då med wrestling för att hävda sig. Ganska rossig gubbe faktiskt, Laverne. Och Repo Man kan ju faktiskt brottas en del, inte bara boxera bort bilen. Repo Man är faktiskt en bra brottare. Ja. Jag förvånar mig några gånger när han har blickat till för att mycket är det här smyga och boxera och fula. Men när han väl har kommit loss så bra brottare. Han har hållit på väldigt länge då. Inte som just Repo Man, ja. Men han har hållit på och brottats väldigt länge. Och så har han specialiterat, snygga upp bakifrån. Ja, precis, snygga på. Och Laverne här, han får det jobbigt. Men det är en rossig gubbe. Kan han få in en riktig bärhugg eller något på Repo Man så borde det kunna bli fart. Ja, där får han fart på gubben. Oj, oj. Det hade kunnat bli en bra dropkick om inte Repo Man tagit repet där. Ja, vad gjorde han där? Repo Man högg ju tag i repet så att han inte studsade tillbaka. För att Laverne... Ja. Han försökte ju sig på en dropkick ja, då. Ja, precis. Men han var inte där. För att han skulle ha studsat tillbaka. Så han låg bara Laverne då och... Det är löjligt att kalla den här jättenägen för Laverne. Men... Okej, okay, Laverne. Han gjorde bara en dropkick rakt upp i luften. Alltså. Jaha, då säger alltså... Repo Man att det är lika bra att börja fixa med de här avbetalningarna. För annars kommer den här boxeringen sen. Och han boxerar bort bilen. Vad har vi för patentgrepp på Repo Man med att han boxerar bort bilarna på gubben? Ja, han försöker mest ge sig på benen på folk. Jaha. Gärna ge sig på knäna på dem. Det är ju tur att han är fixerad vid bensparken när Laverne sitter sådär, för att när han satt uppfläkt sådär ett par riktiga dagar mitt emellan, då hade han verkligen kunnat gjort själv för namn med Laverne.
som är så rossig. Ändå har han inte en skugga, men Ripo är alltså en lurig och bra brottare. Han drar, ja. Han har ju varit tag team världsmästare 3 gånger då. Under annat namn givetvis. Då gick han ju som Smash i Demolition. Var det med Crush då eller? Det var inte med Crush då, utan det var en annan kille han hade. Men var det samma gubbe på alla 3 gånger? Ja, det var Axe som han körde med då. Och den gubben är försvunnen nu? Han kör i ett annat förbund nu. Ja. Crush kom med i slutet sen efter deras tredje titel. Det förstår jag. Det finns några möjligheter till det i det här gamet. Laverne vrider sig i krämper. Och den sadistiska Repo Man. Han öser på. Oj. Men det är buggan han håller på att trampa på hela tiden. Ja, han vill gärna åt dem i alla fall. Ja. De här fulingarna brukar ju trampa i nian också. Och där armbågar som han kör i rebena där bilen på. Och så knuggar han nian i golvet. Där vet jag inte riktigt om han rakt höger i röven. Kanske han har... Det här är lite utav hans avslutningsgrej när han går upp med knät. Boston Crab? Nej, inte riktigt, då ska du upp med bägge benen. Jaha. Och så då är det ju ryggen du försöker knäcka i stället. Ja, ja. Men här går man sig på knät. Ja, precis, och då har han trampat under buggarna först. Och Laverne, han är helt körd nu. Ett eventuellt namnbyte skulle kanske rekommenderas. Nu är det boxering på gång i alla fall. Nu boxerar han bort den, ja. Men domaren här, jag har tjatat om det förr, men ska inte han ingripa? Repo Man har ju vunnit redan. Repo Man har vunnit, ja. Domaren försöker ju säga till henne att gå ut härifrån, du har vunnit matchen, ge dig av. Men sen brukar han bara försvinna, springa ut i sån här ful... Ska han inte dit ändå? Oj. Laverne har ingen lyckad dag. Hey, you know what, Birdman? We don't just do a lot of high flying in the ring, do we, Birdman? We fly all around the world. We go to different countries, different cities, and we got those fans. They give us that extra energy that takes us to the top. Isn't that right, Birdman? Well, you know, Rocky, one thing about it, brother. The fans that sit back and watch the high energy move and groove, and they know that we are working very hard to be on the top of the line in the World Wrestling Federation to get those belts around our waist. And you gotta work, you gotta dig, you gotta hustle each and every time you step inside that square circle. That's right. You know, there's a lot of tough competitors out there in the World Wrestling Federation, and we couldn't do it without the support of the fans, and we try to give it back to you by giving you 100%. This tag team contest is scheduled for one fall. Det bullrar i backen. Luktar svett. Golvet gungar. Bruno. Ja, det är nästan ett halvt ton på väg in här. Det kanske var att ta i, men vi har alltså Earthquake och Typhoon. De två största skithusen i branschen. Och de är världsmästare i tag team wrestling. Och möter. De ska möta Bob Bradley och Barry Horowitz. Det är faktiskt två bra utmanare det här. Ja, Horowitz är ju faktiskt inte alls dömd. Nej, det finns alltså bra mycket sämre utmaningar. Ja, ja, precis. Men de här två mot Natural Disasters, det är ju helt klart ojämnt. Ja, åtminstone viktmässigt. Men de är rätt hyfsade på brottas de här. Det är bara att jag irriterar mig på att de är så omänskligt. I och för sig inte så flabbigt och gropigt veta, utan mera utspänt veta. Och du berättar något om han, inte den här gubben va, Typhoon, utan om Earthquake. Ja, han har ätit upp sig ganska rejält. Han hade ätit upp sig... Han åt upp sig 75 kilo på bara några månader. Och... Ja, men då han startade, det var inte upp till 200, utan då vägde han över 200 dessutom. Men på bara några månader? Jag vet inte om det var 8-9 månader eller sånt där. Drack han en dunk matolja om dagen? Ja, någonting i den stilen kanske det var. Ja. Det gick han aldrig på toaletten.
därför det fängas så jävligt när han rapar inte. Men nu är Horowitz inne mot Typhoon. Du menar att de är på gång här och sätta upp krattan och göra det här styrkeprovet? Ja, styrkeprovet. Jag vet inte varför Barry Horowitz vill göra det. Ja, Typhoon han driver lite med honom. Hur lång är den här Typhoon? Typhoon ska vara ganska precis 2 meter tror jag faktiskt. Och Earthquake ungefär likadant. Ja, han skulle vara någon centimeter kortare. Jag träffade ju Earthquake och Typhoon på flygplatsen när vi kollade på Summerslam, ja. När jag åkte hem sen. Och jag ska säga en sak, att de är stora de här grabbarna. Kom de igenom den här ramen de har för metalldetektor? De var tvungna att böja huvudet, ja, för att komma in där. Men de var inte tvungna att gå vid sidan om den. Ja, nej. Nej, man kände sig verkligen liten då i det sällskapet. Ja, det förstår jag. Assures your tax cheats, we will be champions again. That's right, and before you go out and go spending all that money you think you're going to be making as champions, you better not be writing checks that you won't have funds to cover, because we are going to be the champions again. Right, Jimmy? You better believe it, baby! That's right, you can take that to the bank. Ja, att de ska bli champions igen, det tror jag på att de tror, men... Ja, men det där bygger väl vidare på det där med... Att Nasty Boys är övertygad om att de är number one och även Manning Corporation och Jimmy Hart och emellan och i en mycket känslig situation. Ja, och det är inte slut på det där utan någonting kommer ju att hända där emellan. Hörru du, jag skulle vilja se en fight som skulle tilltala mig. Det är ju Natural Disasters mot Legend of Doom. Ja, men nu är det så att det är good guys bägge två då. Legion of Doom är ju helt klart good guys och de här ska ju också vara... De här är fat guys. Men de är trots allt på den goda sidan då. Okej. Okay. Nej, jag tänkte just på det att de här är ju tunga men Legion of Doom väger kanske 125-130 va. Men de är otroligt starka. Så ja, de skulle klara av att lyfta dem. Ja, jag menar det, Till skillnad mot Barry Horowitz och Bob. Jag vet inte, Barry Horowitz har väl bara gjort åtlöja av sig själv än så länge. Ja, du vet, han är väl rädd för det där. Vem fan ska inte vara det? De har ju greppen när... Är det Typhoon? Nej, det är Earthquake som slänger arslen igen. Ja. Men Bob Bradley är lite kaxig, nu vill han ta för sig. Och 2 örfilar och gnungningen igen. En örfil till, en armbåge. Någon halvblöv karatespark. Och så ska... Vad gör... Biter han i pallet? Det gör han nog, ja. Det är väl såna grepp de ska göra om de ska ha någon chans. Och där, nej, där var lite bökare. Han ska fortsätta med den där greppen. Ja, det där var en konservgrepp. Och så Earthquake skitförbannad bara för att han gasar på ögonen på Typhoon. Och han lyckas lyfta ena dojan från backen. Såg inte vi en dropkick från Earthquake? Eller vad var det för något? Jo, det gjorde vi. Det var några veckor sedan bara. Precis, och det blev utslag på 6 miljarder i Uppsala efter det. Nu kommer han. Ja, det var en armbåge. Kolla in skruven. Men nu kommer den snart. Nu slänger han arslen igen bara. Ja. Jag har ju försökt med Amnesty och grejer få stoppa det här greppet. Och så står det en tag till Typhoon. Åh, ring djurskyddsförening. Oj, oj, oj. Det är som ett B-papper. De har fått anbud och blir fotomodeller också. De har fått ett bra anbud från Slakthuset. Disasters, we can't wait to Survivor Series! Beverly Brothers, Money Inc., you might know the Disasters game plan, but you never know what a bushwhacker will do. Oh, Mike Heatherwood, one thing, we're the biggest fan of the WWF. We won't have to watch our back, Cousin Luke. That's right, Cousin Bush. When this team's finished with you guys, you're gonna be a bush disaster. Ja, då är det dags att sätta på extra stark kaffe. Hälla i 3 och koffein och...
allt uppbyggande som finns, ta ett par iskalla duschar om ni ska kunna hålla upp jacken i mer än 2 minuter. Varför blir det? Ja, vi ska se Nails. Och idag ska han möta Gus Tankarakis. Där fan du heter, Kantarakis. Gurra Kantarell kallar vi honom. Och Nails är alltså stor, stark, effektiv, men dötråkig. Upp och ruppar, kör sina jävla strypningar. Samma grejer varenda gång. Och slutar inte trots att domaren håller på att tjata på honom. Men det är samma prylar varje gång. Och Bruno och jag, vi bara drömmer om Big Bossman ska komma tillbaks och mosan. Kolla här nu, han har en sekund så är han där och stryper och stryper och stryper och dreglar lite och stryper. Och han vinner ofta fighterna snabbt och fortsätter att strypa. Bruno, den dag vi får se Big Bossman och om han spöar honom, det vore en njutning. Ja, jo, det är faktiskt någonting jag ser fram emot. Att den här killen åker på rejält med spö. Och då menar jag Nails alltså. Ja. Det andra lär vi nog få se då. Kantarellgöra här, han är ju körd redan. Han har utvecklat sina strypgrepp nu. Han krossar sjöken på gubben också, ser det. Och nu är det någon tandundersökning där. Han tog ett nacksving på hans lösnäte. Domarna, det tar han ingen som helst notis. Tack och lov att Gurra Kantarell raka pallet, för annars hade han ryckt han där i köret. Så det är ett grepp som inte involverar strypning där. Ja, så är en Irish whip in i hörnet där. Ja, det måste ha varit en felkoordinering. Och sen doja, det brukar han blanda upp det med. Men det är mest de här strypningarna. Och så har han då Big Bossmans batong där liggande. Men den använder han faktiskt efter matchen är slut. Ja, nu har han vunnit. Och det var fult, men nej, han har vunnit. Nej, han har inte vunnit, va? Men han håller på att räkna. Har han inte det? Och domaren håller på att räkna på Nails nu, att han är tvungen att... Jaha, för han håller på att räkna. Alltså han måste släppa före fem, va? Ja. Annars är han diskad. Annars är han diskad, ja. En domare som vågar säga ifrån. Fantastiskt. Ja, ja, han räknar, men han har inte sagt till att han är diskad än. Men Kantarellgurra är ju körd. Det var han väl innan redan. Jaha, inkvartningsgreppet. Det är 118 olika varianter på strypning som jag visar på. Here is your winner, Nail! Men du, jag kan inte hjälpa dig, men jag tror ändå att Nails kunde vara en hyfsad brottare. Han är stor, han är stark och han är tuff och oöm. Han skulle köra sin brottningsskola någonstans och variera grepp lite och jobba på personligt. För en, det finns ju potential där. Okej, vi är tillbaka. Och Måns var ju på mig lite med den där fjärrkontrollen förra gången. Jag fick ganska mycket spö. Nu har jag bultat sönder den där. Jag tröttnar på det. Men jag måste säga en sak om Måns. Han är inte här ännu, men han skulle vara här snart. Jo, men jag är här. Jag står här precis bredvid här på Åhå. Ser du mig inte? Nej. Nej. Vad är det här för jävla tryck? Jag är osynliga man idag, sa du. Osynliga man? Vad gör du? Jag är osynliga man, sa du. Kom igen nu, jävla fegis. Är du fegis, eller va? Kom fram nu! Nu ska du få för alla de gånger jag också stryk. Här har du. Du är patetisk. Va? Ligger du där och kromar som en käring? Kom fram! Ja, du ska få lite legglock här också. Aj, nej! Ja! Du är inte så jävla taxi, va? Okej, du ska få en till käring, gärna. Upp med den. Upp med den nu så får vi se om du klarar här. Kom fram. Du kan inte se mig, va? Dropkick, vet du vad det är? Här kommer den. Kom igen nu. Oj. Jag tror jag tar den röda för när han blir. Nej. Där ska vi se. Okej, nu ska du få en här. Här kan du torka av den.
tillbaka nästa vecka. Jag tycker det var lite synd att Lennart var så här lätt och få en kurr. Jag hade räknat med lite bättre motstånd, men ja, man kan inte få allt vad man vill. Nästa vecka så fortsätter vi med wrestling här som vanligt, om Hoa Hoa har kommit på fötterna då igen. Ha det bra, vi ses, hej. This contest is scheduled for one fall. In the ring from Bridgeport, Connecticut, weighing 232 pounds, Ross Greenberg. Ross Greenberg väger alltså 106 kilo, välbyggd, grov. Och här kommer en av mina absoluta favoriter. From Cocoa Beach, Florida. Model Rick Martel. Och det är nog... The model! Vad säger du om den där? Oerhört förhoppningsväcklig. Och jag vet inte, är det inte det första matchen vi ser med honom sen i SummerSlam? Ja, det är det nog. Det var ett tag som vi såg honom faktiskt. Och vad jag vet så verkar han strunta i Sherry i alla fall. Träsk-Sherry, vi vet ju ingen där. Han kanske har några vänsterslängar. Den här nya varianten med tennisracket och det istället för spraypavan, hörde du. Är det något speciellt med det eller är det bara lite playboy-stuk? Ja, det är snarare det här playboy-stuket och jag har inte sett honom använda tennisracket på någon motståndare än, men det skulle inte förvåna mig om han gjorde det. Men spraypavan har inte varit inne på ett tag? Nej, han har inte visat sig själv på ett tag faktiskt. Nej, men vi pratade ju förut om i, tror jag, förra programmet att vi tyckte att Bette Hitman Hart och Brutus Bulldog på deras spark. Det är årets bästa match hittills, men överlägset mest underhållande matchen i år, det är ju Martel, The Model mot Shawn Michaels. Ja, det får jag väl hålla med om, för att det händer ganska mycket där. Och Bruno, du och jag som var... Speciellt det här när de lovar varandra att inte slå varandra, ja, i ansiktet, som de i stort sett bara gjorde till slut. Och sen när Träsk-Kärre fick åka där också. Men... vi som var där på Wembley, Bruno och jag, vi kunde verkligen säga att alltså nu får en bedömning här för avgivning. Sista matchen då, Bulldog Hitman, var ju en fantastisk stämning. Men det var många som pratade efteråt om att, att den andra toppfighten, det var just Shawn Michael, Martel. Ja, men det stämmer nog också, för att det var de två matcherna vi hörde och snackas om. Precis, efteråt. Riktiga underhållningsvärden. Och här är ju en kille som är en mycket bra person, men faktiskt en fenomenalt duktig brottare. Oj! Snygg leg sweep där. Ja, och där har han sin lilla aerobics-variant han kör emellan. Och de väger alltså ungefär 106 pannor var de här. Jag tror att Martel väger 107 och Greenberg, Ross Greenberg, 105,5-106. Men det, Martel, han kör väl Boston-krabbar? Yes, with the fall season coming up. You know, the model is a very busy man. All the famous designers from all over the world are calling me. They all want me to model their clothes, because they know I am the best. Yes, the model is still in vogue. Mycket blygsam och modest gentleman där. Ja, den här Boston-krabbaren, den kommer vi nog få se. För att där han avslutar sina matcher med ett bra tag. Men här har den här gubben som också har svängt lite alla Undertaker, att de hatar så här, men det är klart att de lackar på honom ibland, men de gillar ju honom. De gillar ju Rick Martel, även om de burar. Ja, Rick Martel, han har ungefär samma grej som Rick Flair. Det är också en sån där kille som att de vill se honom brottas för att Precis. Det är bra brottning och det är roligt när han brottas, men... Nej, de vill gärna se att han torskar, va? De vill helst se att han får massa stryk. Men helt klart är en sak att de vill se han. Och de vill se han ofta, ja. Och det är sådana som Rick Flair och Rick Martel som gör att det kan bli ordentliga motsatser. För bara fulgubbar som torskar eller bra grabbar som inte får några riktiga fulingar emot sig, då får man ju inte det här motsatsförhållandet. Men de riktigt bra bad guysen, det är ju de som kan vara riktiga bad guys, bra skådisar, men också riktigt bra brottare. Och där har vi Martel och Flair som får praktiskt sin roll. Är han på läge för Boston-krabban nu? Ja, den kommer nu då. Och där är det alltså sån här submission-variant att han har gett upp det. Han gör gärna några gnuggningar till Martel där efteråt.
Det var lite sadist gärna. Det stinks tycker jag, men som sagt, de vill se han. De vill gärna se han förlora, men de vill se han. Oh, det här kommer det här snygga bensvepet här. Oj, oj, oj. Fenomenal gubbe, och avsluta med lite arrogans aerobik. You know, I know there are a lot of people out there that think it's easy being the sexiest man alive. That think that it's easy being Shawn Michaels, the greatest looking dude that the World Wrestling Federation has ever seen. Well, I got news for you. It's a lot of pressure. It's almost a curse. But it's something that I've learned to accept. So I got news for you. I know you people may not know it, but Shawn Michaels has been walking around breaking hearts all over town for a long, long time. I guess you could say I've always been the heartbreak kid. And you know something else? A guy like me deserves everything that he wants. And what I want is the Intercontinental title. And British Bulldog, you bow wow. Shawn Michaels always gets what he wants. Rest assured, I will be the IC champ. Ladies and gentlemen, my special guest this week is none other than Razor Ramon. Welcome, everyone, to WWF Superstars. Vince McMahon here along with Mr. Perfect, and look at this. There he is. Sliding up to the podium, Razor Ramon. You know, a man unquestionably, in my mind at least, very instrumental in the Macho Man Randy Savage losing the championship to Ric Flair. Let's just say we're on the buddy system. You know, Razor Ramon, I talked to the... Cállate, chico. Hey, Randy Savage, mira, look at me, man. I'm no limping. Hey, Savage, where's your gold, man? I still got mine, man. You lost yours, man. You lost your machismo, chico. And now, you want to step into the ring with Razor Ramon, El Jefe? You not just lose your belt, man. You not just lose your machismo, man. You want to fight Razor Ramon? You lost your mind, chico. I am endeavoring at this point in time to run down the vocal mouth of the South, Jimmy Hart. Jimmy Hart, of course, managing a couple of very prominent teams in the World Wrestling Federation these days. Excuse me, President Tunney, have you seen Jimmy Hart? Oop, come along with me. Let's see if we can run him down. Jimmy Hart, of course, managing Money Incorporated. Jimmy, hey, Jimmy Hart, come on. Why don't you leave me alone, man? Jimmy Hart, you just heard the comments of Money Incorporated stating categorically they are the number one contenders for the World Wrestling Federation Tag Team Belt. Money Incorporated, Irwin R. Scheister, Ted DiBiase, the Million Dollar Man. There's no doubt in my mind they can wipe out those natural disasters for the World Wrestling Federation Championship Belt. Mean Gene, let me tell you that right now, baby. Whoa. Last week it was the Nasty Boys stating they were the number one contenders. What's going on here? You know, Knobs and Sacks, they are a great team. They're my number one team, man, because you see, there's no doubt they can wipe out Typhoon, the Big Buffoon, and the Big Buffet Buster Earthquake. Somebody get my phone over there. Come You're on, Tony, wake up. You're talking out of both sides of your mouth. What is it going to be Money Incorporated, or is it going to be the Nasty Boys? Hey, both my teams are great. The Nasty Boys are number one contenders, and so is Money Incorporated. You know, you're Jimmy trying Hart, to start one a of these teams is going to get the shaft. The other one's going to get a shot at the gold. I can't believe you said that. Look, you're wearing a Money Incorporated jacket. Jimmy Hart. Jimmy, Jimmy and Hart, I'm telling you. Can I have any privacy? Okej, då har vi fått beskedet av Ville Vessla här att han inte ger något besked nu. Nej, han vägrar och... Eller vågar. Han vågar inte, ska jag vilja säga. Däremot har jag hört att han har försökt kontakta Natural Disasters, Earthquake och Typhoon. Han har ringt upp dem och sagt till dem att
egentligen så här, han ringde upp en var för sig då och sa han, egentligen skulle ni satsa på singel. Jag har hört att du har nog stora chanser att få en titelmatch och kan bli mästare där. Och det här, både Öskäck och Typhoon har ju liksom slängt luren i örat på honom. Men det är bara för att försöka splittra dem så han klarar sig. Ja, han vill ju få undan dem så att Money Incorporated eller Nasty Boys då blir mästare istället. Men han har de gubbarna, Nasty Boys, Money Incorporated och Mountie. Han har bara bad. Han har bara bad guys, så. Men man kan säga att Ville Vessla som manager är en av de mest profilstärkta i alla fall. Ja, han är en av de bättre managerna. Han har ju verkligen lyckats med här att hålla undan domaren och motståndarna. Och så med sin megafon där och jula. Hörru du, Razor Ramon, där har jag inte riktigt. Varför skulle han hacka så mycket på Macho Man Randy Savage? Ja, han säger det här att det är han som är macho. Ja, Ramon. Han heter Macho Man Randy Savage. Ja. Nej, utan det är alltså, han har ju förlorat sin machismo nu. Det är alltså Razor Ramon som är macho utav de här två. Alltså, jag skulle nog vilja mer kalla han för Mr. Slemmo där. Matcher här nu då, Bruno. Jag är lite spänd där. Första fighten. Ja, först ska vi se Undertaker nu då. Där måste jag fråga, det är ju inte klart på något sätt här, men vad som än blir så en match mot Kamala måste vi komma upp. Ja, jo, det är som jag har sagt, jag tror ju på att Undertaker kommer få möta Kamala på Survivor Series. Kanske att de blir i varsitt lag då, så här. Så det är inget klart där, men det är inget klart jag har det på känn och fingrarna. Och sen, main event. Ja, då har vi Crush. Ja, men... Ja, han ska möta Dwayne Gill också. Det är någon sån här utmanare, jag vet inte om vi har sett honom förut, men... Ja, här måste jag gå in direkt, för att Dwayne Gill, det är alltså lillraggan. Han som försöker så mycket och som har den här lite raggifierade frissen här. Och när han får ett övertag, vilket händer väldigt sällan, så blir han så självsäker och får alltid spänsel. Men vi försöker... Nej, vi ska verkligen nämna att vi ska titta upp när Crush gör den här one arm backbreaker på honom. För det här kommer att ske. Det gör han på alla sina motståndare. Så här är det va, att han har gjort det hittills. Men nu, lillraggan, de har, som jag sa förut, klippt upp han och gipsvaggan. Det får han ligga igen ungefär en gång i månaden. Och nu är han i toppform. Han ska spöa den här jätten Crush. Det lovar jag. Direkt över till arenan. Nu ser vi den mest enigmatiska och karismatiska brottaren i hela WWF. Och med den mest välmatchande managern, Bruno. Ja, vi ser alltså Paul Bearer och Undertaker. Och Undertaker är väl en av de mest populära bland de äldre tittarna. Ja, och som jag har tjatat om massor med gånger, men en fantastisk skådis, en fantastisk lirare på att hålla på sin personlighet och genomdriva med alla lägen. Och dessutom bra brottare. Ja, mycket bra. Och von Kruus möter han. Det är en tysk som ska vara lite bad guy då någonstans. Okej. Både tysk och bad guy, ingen bra kombo. Och sen med Undertaker i andra hörnan. Väldigt dålig kombo. Undertaker, och vi såg när vi var på Wembley på SummerSlam, Bruno, att av alla t-shirts så var det nog Undertakers som var mest begärliga. Undertaker har varit med i WWF i nästan 2 år nu faktiskt. Ja, han var ju ordentlig bad guy från början. Han var en riktig bad guy, ja, men... Men nu är han varken god eller bad, han är bara sig själv, någon speciell jävla poppis guy. Ja, han är väl snarare good guy i alla fall. Och ja, det var ju det att när han var bad guy så publiken gillade honom ändå. Ja. Och det är liksom, det gick inte ihop sig. Hur länge har Bearer varit med managern? Han har varit med, han kom in några veckor efter Undertaker bara. Ja, han har varit med så länge. Ja. Och de är ju absolut de är det perfekta paret, ja, helt klart. Att han fyller verkligen en funktion där managern. Och von Kruus här, och nu tar han med objektionshandskarna och lindar in von Kruus där, och han kommer inte loss. Tysken ligger på grillspettet, och Undertaker har de här objektionshandskarna på sig, och ni ser hur Paul Bearer smeker den här urnan. Där det påstås att en del motståndare, de som åker i bodybag, kremeras sen, och Paul Bearer har dem i urnan. Och när Undertaker ligger i dåligt läge, då är Bearer framme med den här urnan och söker kraft från undervärlden eller det döda och ger Undertaker styrka. Mycket hög clothesline där. En flying clothesline bara. Mycket hög. Men han brukar få bra höjd på dem faktiskt.
enorm höjd. Det här är en lång kille dessutom. Ja, jag har inte fått riktigt grepp, men jag tror det handlar om en 2,6-2,08 någonstans mellan 2 meter och 2,10. Där har vi Tombstone, va? Ja, den kommer redan nu. Dunkar pallen rakt i backen. Och von Kruus, han är redo för the body bag. Han packar ihop den där. Ska se om Paul Bearer har någon body bag med sig. Ibland brukar han bara lämna dem i body bag position, men vi får se. Jo, där kommer den, va? Jajamän. Där har Paul Bearer med sig ett kroppskondom in. Vi hade ju den här fighten mellan Lillraggan och Undertaker som inte blev så jättelyckad för Lillraggan. Och då hamnade han i en sån här bodybag. Men det räckte med en vanlig, ett vanligt kondom i extra size som de lindade in Lillraggan. Den här gubben är lite större. Ska han sen ha Kamala in i en sån här, då får han väl se om något gammalt cirkustält eller någonting. Han har lite samma effekt på fimpan här som Papa Chango. Nu har du en liten variant. Ja, där har vi en liten variant på Undertaker. Är han där och dojar på själva bodybaggen också? Jajamän. Han är inte helt god. Ja. Kolla. Oj, vilken höjd. Och en kille som är 2,08 lång då, så de brukar inte på sån jävla tryck på kastet. Det är fantastiskt bra. Och där är nog det sista vi ser av von Kruus. Det blir påfyllning i urnan hos Paul Bearer istället. Hi, I'm Bob Backlund and I remember that moment very, very well on February 20th of 1978 in Madison Square Garden. When I had the opportunity to win the World Wrestling Federation Championship, and it changed my whole life. Making a comeback to the World Wrestling Federation. And yes, my goal is to become the World Wrestling Federation champion once again. Yeah, nu äntligen the main event. Förbereder på en lång och stenhård match. David mot Goliath. Bruno? Ja, vi ska få se David då. Crush mot din favorit, Wayne Gill. Och det här med lång match, det tror jag vi ska ta lite lugnt med. Ja, jag tror att Gill kan inte avgöra. Titta, självsäker, snygg. Nu blir det en fight. Ja, frågan är hur många huggen kortar han igen, Crush? Ja, där stöttar Lillraggen. Men du, han har sumpat lite barr på roten, Lillraggen. Vi får plocka in hans raggafisse, han blivit det lite kanske demoderad. Kanske var när de drog fram en från Earthquake. Ja, eller att han missar med blixtlåset på bodybaggen där. Ja, han öppnar starkt nu, Dwayne Gill. Ja, han stod för honom i flera sekunder där. Men när varje gång han får in en smäll så är han så lycklig. Oj! Det är snyggt det där. Vad var det jag sa? En one-arm backbreaker. På min polare Lillraggen, vad i helvete? Han väntar inte precis på den. Direkt. Släng det på han och sänka nu. Men han har bra självförtroende, Lillraggen. Och där, oj. Kolla vad självsäker. Nu ska han sätta dit den där jävla sträckbänken. Ja, du. Där var nog ett tjuvslag, va? För att annars hade han tagit honom. From the shores of Kailua Kona, Hawaii, all the way to the rings of the World Wrestling Federation, this is Crush sending out a very warm aloha and reminding anyone who gets in my way, I'll show you, brother, exactly how I got the name, Crush.
Det blir inte mot leddragaren, för han kommer snart resa sig. Oj. Såg du att han reste sig nästan där? Ja, men det var med huvudet neråt han reste sig. Små detaljer, Bruno. Han är på gång, leddragaren. Och varje gång han får in ett grepp så blir han så lycklig. Oj, kolla nu! En smäll till, ös på! Det där var nog inte så smart gjort. Ja. Och lillraggan ligger risigt till. Men jag kan inte förstå han som går i någon slags insektsdivision för att möta den här 150 kilos gubben. Men han hade en bra serie där, Bruno. Han hade en serie, okej. Jo, men han var ju nog kraftsig i ögonen på han där uppe. Ja, det var ju tack vare att han fick ut ögonen på en som han lyckades få in tre killar. Jo, men det var snyggt. Men om man kan komma upp där och flyga upp i någon karatespark och sen göra någon power slam på han. Det verkar inte sagt det helt plötsligt. Men där är han på topp, ser du det? Han är över honom. Ja, och nu flyger han också. Det där är starkt ut, alltså. Det är 2,5 meter till det där. Ja, det var bra av lillraggan där och dyka över det. Det kanske inte var riktigt det jag menar, men okej. Det här kanske är sista matchen vi får se om honom på ett bra tag. Nej, men det har vi sagt flera gånger. Han har bra lekkött. Oj! En gång till. The one arm backbreaker. Ja, vad snyggt. Han var inte riktigt med där, lillraggan, annars hade han grejat. Nu ska vi se om han ska trycka ihop det lilla ventil har. Prenumerera på en gipsvagga. Stackars lillraggan. Nu knäcker han pallet på han som en pingisboll. Och han hade ju redan sabbat hela fissen förut. Nu tryckte han in de sista hårrötterna rakt in i ryggen. Så den där jävla sadisterna sitter och njuter när han pullar. Nu verkar inte greppa någon jättepung. Jag blir så förbannad. Han var på gång där, lillraggan. Han gled över repet, in igen, petade han i ögat. Och sen bara på någon ruffelfuskgrej där så den här jätteklumpen kraschmygglar bort min polare där. Han var på gång, Bruno. Nej, det var han inte, utan Crush hade det under kontroll hela tiden faktiskt. Missade du det? Jag tyckte lillraggan var bättre än någonsin där. Ja, det är okej. Det kan jag hålla med om, att han var bättre än någonsin, men han var inte bra. Det säger inte det så mycket. Men kan vi rikta in oss på att han kanske får gå upp då mot Rickflair eller någon på en VM-fight snart? Ligga? Nej, det är ju redan klart att, ja, det är klart nu att Rickflair ska ju gå upp i en tag till match på Sverige Series. Så jag tror knappast att Dwayne Gill får någon titelmatch. Stor besvikelse, men vi kommer punktmarkera lillraggan. Det är våran, eller kanske min ska nog säga, idol. Och han, varenda match med honom, och vi kommer försöka få rapporter från sjukhus, eller som det verkar just nu, bårhuset. Men vi har något annat väldigt intressant, en kille som heter Bob Backlund. Ja, vi har sett flasha förbi några bilder på honom så här, och det är alltså en gammal mästare i WWF som höll titeln i nästan 6 år. Ja, för jag såg den killen bli världsmästare 1978. Ja, det stämmer, 20 februari 1978. Sen höll han alltså titeln ända till 23 december 1983. Vad säger du om honom som brottare då? Självklart bra eftersom... Jag har inte sett speciellt mycket av honom faktiskt, men det är en bra brottare, ja. Man håller inte bältet i nästan 6 år. Han har alltså hållit bältet längre än vad Hulk Hogan någonsin har gjort. Och även om Hulk Hogan räknar ihop alla sina 4 tillfällen så har inte han hållit bältet lika länge. Risken är väl, nu vet inte jag, för jag har inte heller sett den här Backlund. Det är väl att på den tiden var det ännu mer brottning, men mindre med raketer och gubbar som brinner och prylar. Jo. Så att det är ju en bra brottare, skulle vi säga i alla fall. Och han ska alltså nu, efter så han ska göra att WWF här visar hur han ska göra sin jättecomeback här. Och han har inte varit i en ring på över 10 år och ingenting och bara kommer igen, ja, och reser sig. Så är det ju inte heller då, kan vi säga då, att han har ju faktiskt brottats under tiden. Han har ju kört i andra förbund bara. Och nu är det så att han har fått en chans igen då att komma upp på de verkligt stora höjderna. Så du menar alltså att han har hållit på hela tiden? Han har hållit på. Kanske inte hela tiden, men han har hållit på alltså. Du sitter alltså här och påstår att WWF har far i mosan. Ja, lite grann kanske då. Vad säger vi mer här, Bruno? Vad har vi för fighter nästa vecka? Vi har nya gubbar som kommer in. Ja, jo, vi ska ju få se Comet Kid igen nästa vecka. Ja, bra. Och så dessutom en ny kille till då. Lance Cassidy. Han kör lite västernstilen det här. Och ganska bra brottare faktiskt.
Vet du något speciellt om honom? Han nu måste jag gardera med det. Han brottas under en annat namn. Nej, jag vet faktiskt inget om honom heller, tyvärr. Men han kör mycket armkast och dropkicks och sånt här. Bra. Alltså om en vecka får vi se Comet Kid igen. Och vi får se den här nya Lance Cassidy här. Och förmodligen kommer Bruno med tiden få fram några informationer om att han har brottat i 42 förbund. Men vi ska även följa upp Bob Backlund ännu mer och hans comeback. Och Bruno ska gräva fram mer avslöjanden och nyheter om wrestlingen och Survival Series. Vi syns om en vecka.